Här kommer de. Jag har styrt väldigt länge som en royal får det till att gå upp. Jag kan till och med öka den ännu en gång ifall jag vill. Det är synd att revolten aldrig bröt upp här. Han vågade inte hoppa på oss till Nöteborgs fort som fan. Håll käften, nu ska jag inte hit. Så ja. Ni klarar av 13, ni klarar av 10, så det gäller relativt dåligt egentligen. Nu vill vi faktiskt möta er på grund av att ni har undertaget. Kom igen nu, Fredrik! Första och tre rosor. Alltså, ni är så jävla bra knug jag har, alltså. Spel skiten nu då. Ni får en första riktning på 1 miljon! Vinn bara! Fly! Oh god, jag förlorar hela vår armé. Fly! Fly, eller kommer ni hit i tid, Bragnenburg? Nej, det gjorde ni inte. Jag förlorar hela armén där! Jaha. Bragnenburg, vill ni vinna kriget åt mig? Det är så bullshit. Dör inom en viss tid så dör hela armén. Oh god. Så... jag har faktiskt råd med min rådgivare som jag beställde nu när jag faktiskt inte har en armé längre. Men kunde ha trott. Men du är inte särskilt användbar längre om vi får det på sig själv. Nu känner jag att lånerna börjar komma in. Jag måste tyvärr sparka efter att jag nyss hyrde dig. Härligt. Jag är bra att de börjar attackera. Långt efter att jag är död. En av era smartare beslut kanske. Jag vet inte, det kanske fungerar. Åh god, ryssarna. Vart får ni folk ifrån? Kan ni bara dö, ryssjävle? Så här går det när ni inte hjälper mig, Bragdenburg, och springer upp i. Vad fan skulle ni upp i cola göra? Det är ingen jävla Coca-Cola-reklam här inte. Vad fan håller ni på med? Åh, vi förlorar krig mot ryssarna fast egentligen inte höll... vi har kungen kvar i alla fall. Det är det viktigaste. Samla ihop armén, för fan. Nu ska vi över och slö... runda nummer 2 här. Åh god, de är Ivan. Herregud. Ivan, din förskräckliga jävel. Jag behöver inte bry mig riktigt om policy. Det viktigaste är en militär policy. Nu har jag en armé. Nu kan jag hyra in vissa. Jag kan hyra in det. Och där kom Göteborg. Hoppa in här, ryssjävlar. Vad var ert Wargård? Karelia. Det heter det här de vill ta och det är det vi måste försvara till varje pris. Kan vi samla ihop trupperna här först? Ja, det var ju ett krig jag inte ville ha i det här omständigheterna. Vart är knugen? Tjenare knug, du hoppar in här. Vi hade en general till och med, men knugen var fan bättre. Spring över hit nu. Ni kommer inte sitta förbi här, för det står en rebelltrupp här. Ställ vi Byborg och så samlar vi ihop lite mer cash. Och så hyr vi in lite mer mercenaries. För jag menar, vi vinner ju kriget än så länge. Men ni tänker gå in i Göteborg, jag slår ner rebeller åt mig. Ni har förlorat ju nästan. Kan vara en väldigt strategisk idé att attackera precis när ni förlorar. Ja, eller precis när ni vinner, whatever, för ni kommer vara väldigt svaga när ni nyss har vunnit. Så vi kommer tänka över det här beslutet. Oh god, ni kanske borde ha gjort det. Ja, det är för sent ändå. Oh, tack! Varför kommer det sig att Ivan är så jävla bra? Ja, just det, för att Ivan var väldigt bra historiskt. Ja, så länge de inte tar det här uppe så kan de inte vinna i krig. Och till slut måste deras manpower ta slut, så vi... Varför är det så stor armé där? Okej, grabbar, ni vet vad det betyder. Dags att hyra in folk. Klick, klick, vi har gjort det förut. Klick, klick, klick. Vi har gjort det förut och vi kan göra det igen. Jag har inga fler pengar. Åh, ursäkta, men det har jag visst. Tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Åh, jag tog lån. Det gör ont i plånboken. Men vi kan inte förlora mot ryssen. Vinner de nu så kommer det bara bli svårare att ta ner dem. Mer soldater. Jag släpper er inte. Vi ska vinna. En sån armé borde vara tillräckligt för att kunna spöra upp dem. Men kanske inte kommer förbi. Varför marscherar ni förbi i Göteborg? Det gör ni inte, ni marscherar uppåt. Karelia. Det borde ni inte kunna göra egentligen, det här känns weird. Jag har ett fort där som täcker stoppar i moment. Det är hela idén med fort. What the fuck? Det känns väldigt okorrekt av någon anledning. Hey guys, could you stop cheating? Och vi startar det här fortet nu också, för nu är det liksom så pass mycket krig i omgivningen så att de attackerar. Vi skickar hit varenda liten jävel vi har och hjälper till. Som tur är så kommer vi få ett aktivt förstärkning här, så vi borde ha tillräckligt för att kunna bryta ner dem. På tanke på att vi skickar in en väldigt stark kung och de har 2 minusfaktorer och vi skickar in en stark kung med en väldigt stor förstärkning. Så där kommer en förstärkning.
Kommer mer förstärkning. Ja, fuck you, Rish, jävel, du vinner. Ja, mer årskor. Samla ihop trupperna, för nu ska vi fan ta tillbaka områden här. Vi ska fan plocka områden, vi ska fan ha Corellia. Eller Cornelia, eller vad fan det heter. Cornelius! Tjenare, kan vi göra en jävla armé här? Vi skickar över 2 mercenaries. Tjenare, ni 2, gå över och ta om det här området. Det är fan vårt nu, nu struntar jag i vad ni säger. Åh, min budget. Den brinner upp. Jag har en stark armé nu, men det kostar väldigt mycket. Varför kostar den så mycket? Varför har jag så mycket mercenaries? Ryssland, snälla, säg att ni har slut på manpower! Vi tar på force limit, det är lättare att hitta dem där. Masken ni. Ni har slut på manpower, ni kör bara på mercenaries. Jag är inte själv längre. Men det gör så att vi börjar snurra till vår mercenary med lite. Dit. På grund av att vi måste börja spara pengar. Ni får helt... Jag köpte er nyss, men jag behövde vinna det viktiga slaget. Så. Kan ekonomin gå lite bättre? Tack så mycket. Vi kan ta tillbaka Ingemarland så länge. Jag menar, ryska armén är ju besegrad. Till större del. Tack så mycket för mer points. Vi vinner ett krig, det här gör vi bra. Och vi har snart konverterat. Och då slog ner vår revolt. För de här 2 områdena vill jag ta liksom vår pressa dem liksom, ryssarna. Det kommer tillbaka med en stark armé, men vi är fortfarande starkare, så var tänker ni marschera? Ni tänker inte marschera någonstans? Är ni feg eller? Kom igen, vill ni bråka? Åh, oh, där kom förstärkningen, det var inte roligt att se. Nu går det dit. Är ni intresserade av fred förresten? Ja, de har precis gått över till att, nej fan, vi kan inte längre vinna kriget, vi vill ha fred. Perfekt. Jag får kasta pengar, jag tänker inte tappa någon stabilitet här inte. Vi har ju +3 av en anledning för att vi är coola. Så, nu tar vi tillbaka det här området. Medan Lysan fortsätter bygga upp sig, är det minusfaktorer ifall de anfaller den här provinsen? Ja, jag pratar väldigt fort, ja tack så mycket. Men väldigt, man måste vara väldigt snabb i huvudet för att kunna vinna ett sånt här krig. Jag behöver bara de här 2 provinserna, riktigt bryr jag mig inte mer. Så det kommer att vara tillräckligt svårt. Jag vill ge till Novgorod bara så att jag kan incorporate mycket lättare. Ja, vi får helt enkelt bygga upp hit. Nu kommer det bli ett jävla slag och ett jävla bra vaku. Kan vi göra freden innan? Kan jag få det här området? Tjena Ryssland, vill ni ge mig det? Vill ni inte, för att... Clear offer. Är det protected by fort? Nej, det är det inte. Varför skulle ni inte kunna ge mig det? För att det inte går över 6 årskor där, eller? Vi ockuperar inga fort i närheten. Vi behöver ta ett fort, men det kan vi ju egentligen göra om vi bara besegrar den här armén. Om ni hänger med mig här, grabbar. Kamrater, så attach. Ja, oh, jävlar, ni gick över till mig. Ja, det är bra, grabbar. Kan ni typ skynda hit och rädda livet på folk? Fuck. De stoppade vår genväg, men vi hann att ta över till jämfört. Ja, nu står vi helt stel. Du ska inte springa. Vadå? Det här var inte bra. Yes, de kom hit först före vi kom hit. Danmark försöker ta tillbaka land. I Arkhus, ni försöker ta tillbaka Oslo. Vad försöker du med, danskjävel? Ser du att vi är i krig här borta, eller ska du ge fan i och bråka med oss? Vill ni bli allians med mig? Polare, kompisar, vänner, kamrater? Någon? Ja, om vi inte är i krig så kan de tänka över. Kan vi vinna det här kriget här förresten? Jag är inte intresserad längre av att dö. Åh, Ryssland börjar komma i kapp i militärisk utveckling. Åh, ni är så många. Hur ska jag kunna plocka ett fort? Det är inte ens skyddat av ett fort som ni äger. Om jag klickar här då, är det den anledningen? Det är bara den anledningen. Ni går med på... Ni går inte med på fred. Ja, det gör ni egentligen, för ni kommer inte lyckas ockupera utan att kunna på... Vi drar innan vår armé försvinner förresten, så... Jaha, om det... De flydde tillsammans med oss. Jag ockuperar tillbaka er. Min ekonomi klarar bättre än er, ryssjävler. Jag skiter fullständigt. Det är inte mina pengar att spendera. Det är Lübecks pengar att spendera. Det är där de lånar dem från. Så jag skiter fullständigt ifall ni inte får tillbaka några. Vi flyr hela vägen till Stockholm. Bra, då kan vi bygga ihop armén här. Är det några reformer vi behöver klämma igenom för att göra någon jävla politikersnubbe glad? Nej. Vi kan öka vår authority, hade varit bra. Kan vi nog seize lite peasant land? Det måste vara moderate, ja det kan vi göra. Men för det kommer bli grejer som vi till helvete kommer vara en tyrann. Men det är vi nog redan, känner jag ändå. Så jag vet inte riktigt hur vi ska bry oss i den här faktorn. Men vi kan gå tillbaka till front igen och slösa mot ryssarna. För vi vinner i längden på grund av att de kan inte ta war goalet. För det har vi skjutat som i det helvete. Åh, jävlar, vår war exhaustion är ganska hög. Den kan man ge och sänka 100 diplo points. Måste ju spendera, ja vi får väl göra det. Det är ju krig.
Fan, jag trodde inte ryssarna var så här starka. De var mycket starkare än jag trodde. Nu måste jag ta igenom två fort. Och det värsta är att de kommer tillbaka starkare varje gång jag besegrar. Jag fattar inte. Om vi drar ut det riktigt länge. Alltså, Ryssland kommer ju kollapsa i ekonomin. Kan vi tjuvkolla här och se här hur mer de är i depp? I skuld alltså. Nej, kan jag inte tjuvkolla. Alltså, om de attackerar mig nu kommer jag ju kolossalt att dö. Men vi vinner på warscoren så vi kan bara dra ut med att... Ja, vad vi basically gör nu det är att vi kammer ut Rysslands pengar. Ju längre de står här, desto mer följ kommer det och desto mer pengar kommer det kasta för dem. Och vi vinner i längden. Men vi kan liksom bara gå runt här och ockupera området. Vilken bra idé, Kristoffer. Vilken bra idé, Tjorvar. Vilken bra idé, Oskar. Ja, kom hit. Vi går bakom ryggen på er. Medan ni försöker ta en borg, så måste vi ta igenom den. Och ni kommer inte hinna, för jag kan göra peace när jag vill. Och vad är det? Det blir... Sen har vi tre lån vi ska fixa. Och så försöker Danmark förklara krig på oss samtidigt. Eller excellent administrator. Ja, precis. Tack så mycket. Fan, jag är ju bra på det här. Vänta, blir min kung lite bättre nu alltså. Jep, han är en trea nu, inte en tvåa. Vi tar tillbaka bakom ryggen. Ska vi gå jättelångt in eller se hur lång tid det tar innan de märker oss? Det är alltså mercenaries i hela vår armé. De fattar inte, de är dumma i huvudet. Då är jag ägd, Ryssland. Ägd, ägd, hur känns det? Hur känns det? Ägd. Oj, jag är 12 igen. Hur går det för ekonomi i Ryssland? Och god, de börjar snart vinna ockupationen. Ja, medium, det är bra. Vill ni ge mig? Kom igen. Ni har inga fort, men vill ni ge mig ändå? Tror att jag verkligen kan ta ett fort nu håller på sig. Kan ni inte bara ge mig ett landområde? Är ni vasall? Ja, det är du. Är du vasall? Ja, det är du. Vem var den sista som var med i kriget? Han också vasall? Det står väl att jag inte kan göra separate piece av det. Alla är vasaller, men Ryssland har fan tog en jävla smäll. Ska vi börja kolla lite ekonomi hur det ser ut för Ryssland? Economy. Total. Novgorod, det går inte bra för er. Russia, Moskoni. War preparation subsidies. Spoils. Vassal. Mm. Income. Men vill du se depp här för fan? Ja, det här är helt ointressant. Oj! Loans. Jag kan bara se min egen. Okej. Okay. Jag kan alltså inte spionera så bra på ryssen. Ja, vi tar över det här området. Du kommer inte få en landområde, men vi visar i alla fall ryssen att vi tänker fan inte göra på en fast ni anfaller oss när vi är svaga. Tänk vad det här är att kasta ryssen. Tänk vad det är att kasta mig! Vi tar det området så vi känner oss bättre. Nej, vi kan ju inte ta ett landområde för det går ju fan inte ryssen med på. Kan ni return a core här då? Nej, jag måste ha ett fort. Fuck you. Säg att ni har förlorat. Ska vi försöka klämma på dem där? Det hade varit riktigt heligt ifall ni kunde göra det. Ni klarar inte på 7%. Ni klarar på 14%. Ni kan gå hem. Ja, inte den vägen. Så ja, mycket bättre. Ja, vi får helt enkelt säga till Ryssland att det är färdigt kriget här. Ge mig en penning så är jag glad. Ge mig mycket pengar så jag kan betala för kriget. Och jävlar, det laggar alltid när man spamklickar den. Jag vet inte riktigt varför. Så ja, åh, 80 spänn. Åh, det var 80 välförtjänade kronor. Och kriget är färdigt. Ni tjänar ingenting i Ryssland. Det till och med kostar pengar. Jävligt mycket pengar, men det gjorde det för mig också. Så det är ingen tävling det liksom. Vi kunde inte betala tillbaka två lån det första vi gör. Nu sparkar vi halva armén här. Tjenare mercenaries. Kan ni hoppa av? Bra. Bra, vår ekonomi börjar återhämta sig. Vi tjänar 5 i timmen. Ja, bra. Om Danmark förklarar krig nu så är det inte roligt för vår ekonomi. Alltså, det är ingen idé att sänka den för vi tjänar inga pengar då. Vi kan då klämma ner Vyborg fort här ett tag. Oh god. Ja, men krig är inte billigt. Oh, vi måste vänta på teknologisk utveckling. Vårt land är tömt på folk. Hur ska vi någonsin kunna återhämta oss? Och nu är han grinig här för han märker. Oh, jävlar, jag är mycket starkare än Sverige nu när inte ni har en militär. Ja, du menar inte det. Ska du typ tacka mig för att jag räddade ert land? Från den onda ryssen? Oppressive overlord. Jävla Sverige. Kommer du rädda vårt land för att nu bli helt annekterat? Jag menar, jag släppte ju till land för det för att jag var så hygglig. Inte för att jag hade problem med administreret då. Jag kanske vill plocka Skottland, men jag ser fortfarande svagt som plockar hela England och sen går in här i USA och hela området. Men jag vet inte. Vi kollar lite politik under den här idén. Jag ska inte pressa några rights. För det kommer bara bli grinig på mig. Det blir det ändå. Och jag behöver pengar. Men jag förlorar pengar på att de blir griniga. Vi pressar lite rights. Hej, vi kan seize peasant land. Vill vi verkligen göra dem riktigt förbannade på kungen? Jag vill göra det.
Åh, tjena Ragnarberg, du är i ett krig. Jag är intresserad av det här kriget. Åh, det är dessa gränsland då. Jag måste ju promenera. Oh, this is the fancy war. Oh god. Oh, jag måste tacka nej. Oh god. Nej tack. Folk är griniga på mig. Ja, tack så mycket. Det är lugnt. Många fler kommer att bli griniga på mig. Hur gammal är jag? Jag är död snart eller? Jag är 41 år. Jag kan ju börja bli en tyrann nu ungefär då, och så kan jag dö och så slipper min son för den skiten. Men jävlar vad mitt svenska folk kommer att hata mig. Men någonting säger på mig att de redan hatar mig ändå, så det är inte riktigt det som är bekymret. Undrar om jag skulle hugga ner alla i träden och införa slavläger över allting. Då kanske de skulle börja gilla mig. Det är alltid roligt att arbeta. Ha en hobby. Som jag bestämmer vilken de ska ha. Den. Deras hobby ska vara att göra så att jag tjänar pengar. Det är en väldigt bra hobby. Vi ligger i ett så jävla kritiskt läge här. Vi kan inte riktigt göra någonting. Vi kan bara vänta på teknologisk utveckling. Det enda sättet vi kan liksom komma någonstans efter två extremt blodiga, hänsynslösa, fula. Det är liksom dretkrig i Ryssland liksom. Vad fan kommer ni att bråka med mig? Här sitter jag fredligt och planerar på att ta över världen och förgöra din nation. Och så vill ni komma och bråka. Vad i helvete? Det har jag aldrig varit med om förut. The Bishop in Stockholm. Vi kan få pengar, men fan, people influence, det är min kompis med påven här, fan. Tjenare jag påven lite och... Oj, vi kan tjäna pengar! Jag borde inte ha klickat på knappen, men gjorde vi det. Det minskade vår interest här och det betyder att vi kan betala av lånet fortare. Repay loan, vi har två stycken kvar. På en jävla massa pengar. Oh god. Vi borde ta en ekonomisk reform här faktiskt för att försöka fixa vår inflation som är så ökande växande. Yearly inflation reduction. Jo, tack så mycket så. Vi behöver ingen military focus längre. För det har gått 2 år för kriget drog på längre än jag trodde. Imperial administration. Det är inget intressant här. Kan vi läsa lite här då så länge. Jag har varit en riktigt bra administrationsgubbe där. Som ni ser fick jag 10 poäng där nere på AND rating. Och det betyder att jag fick det här, att jag fick plus 1 poäng. Det är ganska bra. Min monark fungerar väl relativt bra. Finalism. Limited rights. Ja, jag tycker att det passar ganska bra där nere faktiskt. Jag tänker inte utöka något mer från det. Det är om ni börjar grina riktigt med som jag kan börja pilla på. Men annars tänker jag inte bry mig. Finns det några roliga behöver? Kan snart skicka vår dretunga på en utbildning. Och det kan vara något intressant att tänka på. Hej, vi kan skicka vår unga på en dretutbildning. Nu tänker vi. Ja, det är dags att betala tillbaka ett lån. Ah, just det. Oj, hoppsan. Mamma! Mamma! Jag vet att du är i din dödsbädd och håller på att dö för att jag har försökt mörda dig för mer makt. Men skulle du kunna låna ut lite pengar till mig? Vadå, jag redan har fått min veckopeng? Men mamma... Fuck. Den där är jättebra reformen för den här. Alltså, det är så jävla bra. Jag vill så jättegärna ha igenom den här. Men vi har teknologi vi måste utveckla också samtidigt. Min kära son. Vad vill du ha för en utbildning? Ska vi diskutera lite här vad vi ska ha för utbildning till en? Jag kommer inte att lyssna på det självklart, men vi kan ju tänka här. Antingen, om jag är väldigt bra monark så kan jag ju få ha kvar honom i lära honom i korten. Du ska lära dig hur du styr och administrerar ett land. Det kan ju vara väldigt bra. Eller så skicka in i militären, du ska lära dig hur du slöss och mörda folk. För fan, det är riktigt ordentligt. Ja, då får vi en väldigt bra ledare för krig. Jag är religiös, fattar jag inte varför han ska gå. Vad fan ska du gå till med Gud? Det är ju för att du ska tillbe dig. Vad fan har du inte lärt dig? Eller ska jag lära dig diplomati? Vi har ju lärt oss att diplomati går ju ingenstans. Religion, ja vi kommer alltså börja bråka med påven så det är ingen idé. Det är antingen här att jag är ju en relativt bra monark. Så jag kan lära så, eller så lära sig att krig är bra. Och vi kommer att vara i krig. Du får gå till militären. Hoppas han klarar av sin utbildning. Han kommer hålla på med den i 3 år. Och jag litar på dig. Vad fan heter ungen min? Erik, 3 rosor. Vad hände med dag och natt? Åh gud, min ränta är förlåten. Jag hoppas jag fan, den är inte bra. Du quit administration. Ja, jag vet, den är inte särskilt bra i mitt land. Men vi kan snart öga det här. Får vi upp till 7 så kunde vi göra de här roliga grejerna. Det är jag faktiskt intresserad av. Mer points. Hej, vi kan ju få upp till 6. Nu behöver vi bara vänta 5 år så kan vi få upp den igen. Yes. Nu kan det hända roliga. Fick vi några roliga beslut när vi ens gjorde så? Det här brukar väl vara en bra reform här för mig. Ja, vi får Finland till slut, det behöver vi inte bry oss om. Ja, det är mer pengar och mer missionary strength. Och jag bryr mig fan inte om vi reformerar religionen, för det är inte min huvudvärk. Jag bor långt upp i Norden, ser du som jag bror mig? Oh jävlar vad jag snöar i år! Hur ska jag kunna hitta min sommarstuga här? Fuck jävlar, ska jag skjuta ner dig? Nu ska jag vara glad att vi inte uppfunnit vapen än. Tjenare, behöver vi betala tillbaka ett lån? Repay loan.
Här har du. Oj, ja. Oh, jag måste betala tillbaka ett lån till. Åh, oh, det gör ont i huvudet. Jag har inte ens fått tillbaka min manpower än. Oh god. Limited rights är ju inte så här särskilt bra för vår armé, men vi får soldater ändå. Exakt vilka modifikationer får jag av limited rights exklusivt alltså? Technology kostar mindre, ja, det är jättebra. Moralen plus 10, det är jättebra. Det är ganska fair trade här faktiskt. Jag tänker ha kvar den. Jag tänker inte pusha varken uppåt eller neråt. Adequate administration fick vi nu. Ja, det var fan på tiden. Jag får bråka med Danmark igen. Åh, oh, nej, Danmark kommer att attackera mig. Danmark har inte nytt krig att förlora. Helvete, jag har inga riktiga allierade. Austria! Kompis! Jag är inte i krig längre, vill ni hjälpa mig? Compete in great power. Ja, det är väl positivt att vi är en great power då. Nu ska vi bara försöka få er att gilla oss. Better relationship. Tjenare, vi skickar dit en bra. Gå och smör för att säga. Han är ju ett imperium. Vad fan sitter han och klagar på mig då? En feudal monarchy. Men det är ingen riktigt imperium där. För det är mer en ledare av en federation. Eller en konfederation. Och det grejen att jag säger federation för det är så fel ändå. För jag är dum i huvudet. Vi kan ju ta ett lån för att betala lånet. Det är väldigt bra. Titt, inflationen går ner här. Det kostar mindre av att ha grejer. Det är jättebra. Men, har jag en till son? Oj! Jag har en till son. Ska vi gifta bort den? Jag kan gifta bort min arving. Åh gud, nu kan vi skapa bra grejer här. Vi kan lika gärna låta klicka. Vad ska vi skapa för viktiga grejer här? Min arving. Åh, vi till son. Vilket land ska vi gifta bort den med? Kan vi gifta bort den med riktigt bra land? Random. Inget riktigt viktigt här egentligen. Jag tjänar ingenting riktigt på att vi sparar med dig. Du har alltså några år kvar innan du ska gifta dig och skaffa ungar ändå. Så. Ja, men jag måste ju faktiskt dö först. Jag kan se som peasant land. Det kommer att hata mig. Men när jag dör så kommer inte hata min unge längre. Det är det positivt. Trigger modifier. Ja, end of the year. Det är inte min huvudvärk. Occupation of Rome, subjugation of the papacy, excommunicate and protestant emperor, served them punished, limited rights. Lås in dem, jag skiter fullständigt. Free subjects. More of armies, varför kunde det fortfarande vara plus? Det förstår jag inte riktigt. Åh gud, här får man en ganska bra buffer, men du förlorar lite på ett åh, det är ju det man får tänka. Just det, lite give or take området. Ni kan vara grinig ett år, det klarar mig faktiskt. Alltså det blir ju lite, jag förlorar ju pengar, men folk blir ju så jävla glada i mitt land. Jag kanske borde satsa på free subjects alltså. Men ni ser att jag får en jävla kick i baken alltså i hela min nation, och det är ju jättebra. Jag får betala lite, men det är ju så jävla värt det. Jag borde faktiskt satsa på det. Hur mycket vill du öppet till? Till 9. Recall, men kan vi få prata lite med Austria? Tjena Austria, vill ni bli kompisar nu när jag har varit och smört här lite? Nej, det vill inte. Jag behöver en allierad. Ett kungarike för en allierad. Jag gifte min unge till er. Varför vill ni inte bli polare med mig? Tjena du polen, är ni fortfarande griniga? Ni är riktigt förbannade. Okej. Okay. Tjena Ryssland, vill ni bli polare? Nej, nej. Vänta. Vad fan var Ryssland för något jävla? Grain praises. Ja, disposiv monarki. Okej, men det var intressant. England. Ni kommer inte kunna hjälpa mig ändå. Brandenburg. Nej. Romania, vill ni liksom bli mina polare? Dra åt helvete, Hansa. Ni kan bli det om 100 år, men jag tror inte det kommer hända på den närmaste tiden. Fan, vi kommer inte ha några allierade på ett tag. Vi får helt enkelt se till att vi är tillräckligt starka för att uppehålla oss själva. Upprätthålla oss själva. Fan, det kommer inte gå bra! Helvete, finns det några fler jag kan ge efter mig bort med? Ruler hade bryr mig inte så mycket om. Bla bla bla. First son, bla bla bla. Har vi några claims? Aragorn har ett claim på vår tron, ett jävligt svagt, men det behöver inte bry mig, för de kan inte ens skicka över flottan på halv sida jordklotet, så det är inte min handverk. Vi har ett lån att betala tillbaka. Efter den här månaden kan vi betala tillbaka. Betala tillbaka! Yay, vi är inte skuldsatt länge. Det var länge sedan. Vi får tänka över det här. Vi börjar få soldater igen. Shit. 53 stycken, det är ganska bra faktiskt. 100! Oj, det går framåt, grabbar. Jag har faktiskt förstärkning. Advisor dog, det är inte min huvudvärk. Det är bra med pengar. Aragorn här, det hade varit roligt att ha ett kungarike på hans sida som i alla fall måste vara med och hjälpa, som kan skrämma bort folk. Det är äktenskapen vi måste kolla på egentligen.
Tax policies bryr mig inte. Just nu kommer jag på vad jag skulle göra. Vi ska ändra så att ni får lite mer rättigheter här. Hej bönder, vill ni bli lite glada igen eller? Increase liberty. Alltså ni kommer bli grinig på mig, men ser ut som jag bryr mig. Folk är grinig på mig. Oops. Danmark kan förklara krig på mig. Jaha. Oh! Vad gör armén här borta? Vi har ett jävla bekymmer framför oss. Ni vet det där med att vi precis blev skuldfria? Jag tror inte det kommer hålla länge till. Bragdenburg, vill ni liksom komma och hjälpa mig i kriget? Hallå? Och ni hatar mig och ni förlorar kriget på grund av jag sviker. Ja, men ni behöver inte vara så depp alltså. Ja, men Danmark har ju inga problem att slå skit. Nu är det exakt vilket område vi vill ha, Skåne. Det stora problemet är Polen och Litauen. Ja, vi ska bara kolla här. Här har vi Sverige. Ja, vi är så här stort och vi krigar med de här. De här kommer ju gå hela vägen upp hit och attackera mig. Och jag har ju två fästningar som kan hålla bort dem. Ett tag. Danmark kommer jag att spela skit nu. Jag hyr lite soldater. Jag bygger ihop flottan. Jag sänker deras flottan. Jag ockuperar allt det här. Problemet är att de kommer att ockupera allt det här. Och om jag har riktigt tur så kan vi hålla ut kriget tillräckligt länge för att kunna göra en deal. Jag bara, men Polen fan. Ni får lite cash här då, så blir det polare, kompis. Men det är en väldigt hård strategisk plan. Jag hoppas verkligen ni kan hjälpa dem här för att det blir nästa avsnitt. Tack och hej!